helgvlogg. Så jag tänker att det är det får bli. Jag är i badrummet på nedervåningen, så jag har liksom lite... Det är inte min vanliga hud. Men jag orkar inte upp. Tintin har haft sleepover och hennes tjej kommer fortfarande kvar. Så jag tänkte att vi skulle baka cupcakes nu. Vi har varit uppe liksom 5, men klockan är väl 8:30 nu. Så nu har jag inte vaknat. Jag har fortfarande inte ens orkat med mödan att göra kaffe. Alltså då förstår man hur illa det är. Alltså jag var så trött i morse när vi gick upp. Och jag var så här, åh. Och sen är det också så här, alltså det är ju väldigt mysigt med liksom, alltså de i Tintin och Todds ålder. Men det är liksom Ted, det blir lite jobbigt för det är så här, du vet, vi kommer ner och han vill liksom kolla på Bolibompa på tvn, det vill inte tjejerna. Han är så här, ingen får sitta nära mig, men de vill ju mysa med mig. Så det blir liksom, man blir liksom bara stressad av det momentet att så här, gud, göra alla nöjda, ingen bråk. Så att det har liksom varit lite tufft och jag liksom inser att Teds ålder nu, även om han är otrolig, alltså han är så rolig, han är så mycket roligare. Men den är jobbig, den är påfrestande. För den liksom, han är inte i fas med de andra barnen och de tycker liksom att han är jobbig. Men ibland tycker de liksom att han älskar att ta hand om honom. Men nu ska vi baka cupcakes, häng med. Okej, då har vi hittat ett recept på choklad cupcakes. Det ser ut som när jag började insåg att vi har inte cupcakes. Så att ja, vi kommer använda en stor hjärtform, så det blir typ kladdkaka. Det blir jättebra. Det kommer inte dåligt min första gång. Du vill också knäcka ägg? Ja, tack. Jag vill blanda. Ja, börja blanda. Det är jag som blandar. Jag med en hand. Det kanske finns lite mer äggskal här, men det värsta var att blir bara lite krisp. Man tycker eller... Den här dagen är alltså kaos. Klockan är nu 10 och Todd skulle precis iväg på karaten, men vägrade gå liksom. Alltså han vägrade. Och det är också så här, det är ju typ aldrig hänt. Jag är så här, men du kommer må så mycket bättre när du är iväg på karaten. Jag fattar liksom inte varför han... Jag är så dålig på att förstå sånt här också. Så nu är han liksom kvar. Vilket är också så här, han bara hittar på någonting nu. Han är ju arg för att han är understimulerad. Och jag är så här, du kan inte leka med en kompis om du struntar i karaten. Det är mig han med också. Men kladdkakan är klar. Den har läckt ut lite. Men nu blir det kladdkaka. Och sen ska jag dricka min kaffe. För klockan är 10:08. Jag har fortfarande inte druckit kaffe. Första gången man kan andas ut på 5 timmar. Alltså, vilken jävla lördag. Och det är också så här, nej jag vet, jag har själv skaffat 3 barn. Så jag vet om att mina lördagar inte ska få vara chill. Men man kan väl få liksom be om typ en andas i 5 sekunder i alla fall. Så nu dricker min kaffe. Det är därför jag också väntar på min kaffe. För jag känner att idag är en dålig dag att dricka kaffe. Stressat. Alltså det känns så skönt att bara sätta mig ner nu. Jag har inte suttit ner. Och då ringer Buster. Hallå? Jag vet inte om jag har sagt det, men när den här vloggen släpps så är jag... Eller jag är typ hemma igen då. Men Josse ska ju ta iväg mig på en överraskningsresa på måndag. Det är alltså lördag idag. Jag vet inte hur jag mår med det heller. Alltså jag känner mig liksom stressad. För att jag vill liksom bara veta vart vi ska. Hon vägrar att säga. Så att det är väl också en grej då. Alltså jag är på ett jävla humör idag. Och jag vet också att jag affektsmittar mina barn. Jag vet bara inte hur fuck
Nu ska jag sluta säga fuck, det är också så otroligt. Nej, jag vet inte hur jag ska vända den här dagen. Så att jag måste ju bara, vi skulle egentligen åka till också Busters föräldrar och ta en promenad. Men nu känner jag att så här, när Todd vägrade hoppa in i bilen för att åka till karaten. Han skulle bli upphämtad av sin kompis mamma. Och vi stod ju där påklädda och Klara, han vägrar hoppa in. Jag stod med Ted och Tintin och hennes tjejkompis och jag är så här, nej vi orkar inte det här. Då var jag så här, nej men då stannar vi hemma hela dagen. Alltså då var jag ju så här, då, nu ska det vara tråkigt. Så vi får se vad som bär av den här dagen. Jag har i alla fall gjort min morgonrutin och druckit kaffe nu. Så att vi är one step closer to happy, clappy, flappy. Jag undrar vad vi har byggt nu, så är det ju alltså då, eller vad har vi byggt? Det är en pool. En pool med färgbrädan, ja! Nu hörni, är det slut på det här hellhouset. Men Buster tog också den enda bilen med bilbarnstolar. Så att nu får farmor komma och hämta oss. Och jag blev faktiskt så inspirerad av Flipsoy som precis fått barn. Hon fixar ju sig liksom, även om hon inte ska göra någonting. Och jag kände såhär, idag var typ en sån dag som säger, jag hade inte borstat håret eller typ ens borstat tänderna eller klätt på mig. Men jag kommer ju må så mycket bättre nu när jag Hallå? Ja, då kan ni börja klä på er, jag åker nu. Räddningstjänsten är på väg, barn. Nu kan vi gå. Titta. Jag blev i alla fall så inspirerad då att, alltså även mamma, det blir inte så stor skillnad. Men jag känner bara att jag vill, eller men gud, hur ser det ut? Nej men vad, jag är helt fläckig i ansiktet. Okej, det här måste räddas. Så hörni, jag skickar ner barnen till källaren. Jag håller på att tappa det på dem. Alltså, det är helt sjukt. De kunde inte gå ner för trappan nu utan att bråka. Alltså det är någonting helt sinnessjukt just nu. Med dem, de bråkar om allt. Vad hände? Men alltså, förlåt, hur snygg är den här jackan från Twist and Tango? Men inte jackan va? Ta på jacka och skor. Men mamma. Så kommer jag. Men jag vill också säga det att jag har fått hem Mickis och Jannis nya doft. Deep Caramel. Och alltså bara när jag öppnade den här så var jag såhär, det här är, alltså this is my cup of tea. Alltså den doftar, den är så god. Alltså det doftar, alltså det är verkligen karamell. Men ni vet lite så här ändå mystisk höstig karamell. Är det bra förklarat då? Mystisk höstig karamell. Tröjan är från H&M och jeansen är från Weekday. Nu behöver jag nog gå ner för snart kommer nog ett av mina barn försvinna. Jag är räddad. Så nu är jag hos farmor och farfar och Hej! Välkommen! tackar. Så däckade i bilen. Ibland behöver man faktiskt bara en paus. Och det är också sjukt för det är så här, jag var i Paris förra veckan. Och sen har barnen gått till förskola och allting. Så jag borde ju ha alla mamma-batterierna laddade. Men man bara, det är liksom, från att du vet man vaknar på morgonen och bara så här, det här ska bli den bästa dagen, jag ska göra det bästa för mina barn, jag ska bara vara så glad och så härlig. Och sen bara faller det typ på första minuten, för man är så här, kan vi inte bara hålla ihop oss i en sekund? Kan vi inte bara ha kul, mysigt och trevligt i en sekund? Jag vet inte vad det är med Todd och Tintin nu. De har aldrig bråkat så här mycket innan. Alltså aldrig. Nu bråkar de alltså konstant. Och det tär så mycket. Alltså det tär verkligen. För det är liksom, jag vill inte vara med dem ihop. Nästan så. Men det är väl syskonkärlek. Ska du ta dina första steg, Tuss? Eller du har redan gjort, men... Åh! En gång till! Kom där. Yay! Du är så duktig! Kram! Hon är nog intresserad. Kom då Tuss. Nu har jag fått i mig lite mat också. Det gjorde lite skillnad, vill jag säga. Jag har inte tänkt på att äta och inte haft lust eller helt ärligt. Så nu äter vi kebabsallad och fröbröd. Fröbröd. Vad heter det? Fröbröd. Och bakgrundsmusiken är mina barn.
Eller äntligen ska jag inte säga, det var väldigt skönt att vara någon annanstans idag. Ikväll kommer han och Erik hit på middag. Så att det blir bara myskväll och kanske skräckfilm, vilket är väldigt trevligt. Jag älskar att jag alltid lyckas avtala Buster och kolla på skräckfilm när de är här, för då är vi liksom 3 mot 1. Men jag tänkte min kvällsrutin, och ni är så många som har frågat på senaste typ vad jag använder och vilka produkter jag gillar. Och då ska jag berätta till er, för jag har typ 5 olika märken som jag så här skiftar mellan. Och då har vi Summer Fridays, vi har Queen Canyon. Och sen har jag då Ako. Alla de här produkterna är väldigt snälla mot huden tycker jag. Också beroende på vad du väljer såklart ifrån deras utbud. La Mer. Och idag ska vi faktiskt testa från Babor. Jag har köpt hem deras sån här 7-day. Alltså det står så här. Instant nourished healthy looking skin within 7 days. Så att det här är starten på, jag tycker alltid sånt här är lite läskigt att öppna. Så. På en 7 dagars kur. Jag tänker jag börjar den nu. Så att jag har lite glow inför min surprise trip. Och så avslutar jag den där. Det är verkligen en grej som, när man märker att så här, jag är mot, alltså när jag säger att jag har mått dåligt, då menar inte jag liksom mått dåligt. Men jag har alltså haft lite så här, jag har haft lite kämpig de senaste veckorna. Och då är det så tydligt för mig att jag mår dåligt. För jag tar typ inte hand om mig själv. Jag skiter i att träna. Jag äter så dålig mat för kroppen. Liksom. Ingen motion. Alltså ingen träning. Och så har jag liksom skitit lite i hudvården. Men nu känns det som att jag börjar liksom långsamt step by step komma tillbaka. Så att nu har vi liksom, jag har inte börjat träna, men inte börjat äta nytt i det här. Men jag har börjat hand om huden igen. Och det är väldigt skönt. Ja. Victor är upprörd. Varför det? Ja, men att det är framgått att dina vloggar att han är liksom händig. Så nu kommer det önskemål från bekanta från både höger och vänster. Ja, men då vill jag säga så här, Victor är inte händig. Så att om ni vill ha en person som är händig, då vet jag faktiskt inte vem ni ska kontakta. För det är varken Carl, Buster eller Victor. Är det rimligt? Så fråga inte Victor, för jag vill också säga så att absolut, jag ringer hem Victor ibland och är så här, snälla hjälp mig lösa det här. När jag har bett Buster om hjälp för lång tid och han inte har löst det. Men snett är också rakt är ju alltså Victors största motto. Och det säger jag med kärlek Victor, för att alltså Victor är en del av familjen. Det är också jättemånga, nu står Buster här naken och väntar på att få komma in. Men jättemånga som undrar vem Victor faktiskt är. Och det undrar jag ibland också. Ja, men det är egentligen från början är det Nickis kompis. Som sen har blivit en del av familjen. Och är nu gudfar till Ted. Alltså Buster umgås med Victor varje torsdag till söndag egentligen. De båda gillar att göra idiotsaker. Som jag säger med kärlek också älskling. Men nu körde jag Summer Fridays på det här. Och sista kuren, då säger jag ju då reklam tydligt, för jag jobbar med Kerastas. Men alltså ser ni hur långt och bra mitt hår har blivit? Alltså det är ett skämt. Och jag använder alltså den här kuren som vi kom hem i somras. Och det är revolutionerande. Alltså jag förstår inte. Alla jag liksom känner har ju köpt hem det här för att de liksom IRL sett resultatet. Jag kan lägga in en länk nere i beskrivningen. Det här är, alltså om man vill göra en hair journey. Så alltså jag använder ju alla deras produkter från alla typer av, alltså för alla typer av grejer. Liksom shampoo, balsam, inpackning. Ja. Så att där tar jag rätt mycket av. Och det är så trevligt, man får liksom inte fett hår. Och sen så masserar jag in. Nu kanske jag får det dock först, men det är fylld med krämpenna och inte orkar tvätta av det. Och sen avslutar jag med deras 8-hour magic night serum. Den här tar jag rätt mycket av, men man behöver egentligen inte ta, alltså det är ett 2-pump. Nu börjar den här ta slut. Men den här jobbar liksom under natten. Ta inte slut. Jag har ju känt till. Alltså mamma, jag går aldrig utan de här produkterna. Det är, de följer med mig
everywhere I go. Det har liksom blivit en del av min kvällsritual, vilket jag älskar. Så borstar vi igenom en sista gång, får in allt. Alltså det är helt sjukt hur långt mitt hår blivit. Så hörni, på med myskläder. Men han och Erik vill äta pizza, jag är inte så sugen på det. Inte ens om de köper med sig med de andra på stan. Men de aldrig går bra. Okej hörni, nu så ska vi natta våra jättetrötta barn. See you soon. Barnen sover, jag och Buster ligger och kollar på spelet. Och inväntar nu bara han och Erik och maten. Alltså min mage kurrar, så jag har skickat oklara rätter till dig på Instagram, så du vet. Ja, jag såg det var inte alls. Nej men alltså min mage kurrar. Jag har liksom bara ätit den här kebabsalladen din mamma slängde upp till mig då. Och lite bröd. Jättegott bröd dock, som Nicky bakat. Som jag vill testa att baka också. För de har precis köpt en sån här ankarsrum som vi också har. Hon lyckades baka så otroligt gott bröd med den. Men nu är jag väldigt inne i spelet, så jag kommer kolla klart på det och snart kommer vår mat. Vi har beställt Lulu också, det var så länge sedan. Chicken over rice. Nu har vi äntligen beställt film, så det blir Speak No Evil som faktiskt 85 000 kronor. Vi sa det för det är lite kul. Vi hade inte Sky Showtime som vi hyrde oss. Och vi sa det att om vi också glömmer bort det här abonnemanget och bara kollar på den här filmen. Och glömmer bort att vi ens har det. Och glömmer bort att vi ens har abonnemangstjänsten, så har vi till slut när vi dör kanske betalat 85 000 för den här filmen. Så det hoppas vi att det är värt. Johanna och Matilda, alltså systrar Olsson tipsade. Det var faktiskt bara Johanna som tipsade mig om det här. Nej, bara Matilda var. En drömsemester blir till en levande mardröm när ett amerikanskt par och deras dotter tillbringar en helg på ett brittiskt familjelandställe. Så hörni, vi har kollat klart på filmen. Den var jättebra. Alltså den var inte så läskig. Mer typ spännande. Så nu ska jag vet inte hur jag står i den obekväma positionen. Nu ska jag gå och lägga mig. Och det är söndag imorgon. Just det, jag glömde ju säga det. Det här skulle bli en kontorsvlogg, men det kommer inte bli det. Utan ni kommer få vänta i någon vecka till för kontorsvloggen. Bara så ni vet. För att jag tänker att ni får hänga med lite imorgon. Då ska jag packa det sista inför min surprise trip. Och sen får ni såklart hänga med på min surprise trip nästa vecka. Men nog om det. Vi ses imorgon bitti. Morgongänget, det är en ny dag, vi har mycket härlig energi idag. Vi har haft en effektiv morgon, så vi har vikt in all tvätt. Det är typ helt tomt i tvättstugan. Jag har packat klart inför min surprise trip typ. Barnen har lekt och nu ska vi åka till Täby centrum och utrusta huset med allt som behövs inför Halloween. Jag ska även försöka mig på att panta och handla, så att Buster har det lite lättare nu när jag lämnar honom själv med barnen i så många dagar. Bilen är igång hörni, och nu går färden mot Täby centrum. Jag möter upp de här igen då. Det är ju tur att ni inte har något liv på helgerna så ni kan umgås med mig. Ja. Men ja, det är det som en plan är. Vi ska hjälpas åt när det är som jobbigt. Ja. Eller? I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Let you down. Jättekul att jag skulle handla hårklips här. Jag har köpt så mycket stabgrejer jag vill ha testat. Typ så här pink toilet foam, någon för jujuk. En alltså som man drainar typ handfatsgrejen. Alltså så mycket trevligheter. Så att nu är jag så taggad på att åka hem och städa. Jag är inte lite taggad på jul. När man ser systrarna grön i grön.
Sista den där gröna grejen. Ja, älskar. Men gud, en sån... Oj, förlåt. En sån där julkrans vill jag ha. Nej. Va? Får du tag i allt? Nej. Vänta, nu är det jävligt stopp. Jag vet inte hur jag ska få... Vänta här. Kör nu bara. Kör. Aj, vänta. Jättekul. Åh, nu är jag varm. Jag är jättevarm. Har du gett upp? Kom. Ska du komma? Åh, hej. Så, okej. Till Halloween så köpte vi liksom lite tatueringar. Jag har lite mjölkgrätt. Sån här trick or treat grejer. Tintin valde att köpa sån här lösfingrar typ. Vi köpte lite dödskallar att lägga utanför. Så där ska vi dekorera idag. En spökkurlang, det är riktigt. En spindel. Smink. Spindelnät. Jag hatar mig inte sen att plocka undan. Men jag fick ändå det vibe. Och så ska vi hänga upp de här på grinden. Och that was it. Lite skumgrej till fanbilden och annat. Men nu till det roliga. Alltså det var också kul. Jag sa ju det att jag skulle in på normal för att köpa clips. Men jag hittade så mycket. Klorinvibes. Jättetrevligt att bara typ tvätta av toaletterna. Den här ska hänga på toaletten så att den är fräsch och trevlig. Och det här är foaming från Pink Stuff. Alltså The Miracle Power Foaming Toilet Cleaner. Det här ska alltså bli någon rosa skum. Mask så att jag kan pila av alla min hud med fötter. Alltså sköljmedel. Och den här, jag beställde från deras hemsida för jättelänge sedan. Men alltså verkligen i typ 3 oktober. Jag har fortfarande inte fått det. Så jag undrar om de typ ett scamsida. Men samtidigt så hittade jag ju det här på normal. Men det här ska jag då köra. Jag vet inte om jag kan köra i mat här. Men jag tror det. Man ska alltså bara trycka ner den här i avloppet. Och så kommer det ut. Allt smuts kommer ut. Sen köpte jag en sån här. Som jag tänkte att jag kanske ska tvätta vår sånmatta med. Då ska man bara spraya den här tror jag. Och sen ska man dammsuga upp. Och sen en sån liten möbeltvättsgrej. Bomullspads, 10 kronor. Och det var det här jag skulle ha i mitt hår. Ni vet när man gör en blowdry. Det är så jobbigt att bara packa med såna här, vet du det? Hårspolar. Så jag hade velat, när man har gjort en slinga. Så ska man ju liksom lägga dem så. Och så klippa fast dem bara. Det här är också någon grej som jag köpte till Ramon Steinfeld-grej. Och så fick varsin liten sån Nutella-grej till helgen. Nu ska jag med, annars kommer de försöka övertala mig. Eller snarare Buster att äta dem nu i veckan. Och det ska inte ske. Nu vill jag typ testa lite de här grejerna innan vi börjar juldekorera. Halloween-dekorera. Men vad jag också hade velat göra. Vad är det? Det var någonting mer jag ville göra. Ja, jag behöver en storhandla och panta. Alltså, guilty pleasure är att panta. Men jag undrar, ska vi gå till toaletten? Ska vi börja med de här? Det känns ju kul. Förlåt att vi inte har en sån. Nu blir jag ju jätteledsen. Vad ska jag göra den här i då? Okej, vi får testa den här foamgrejen i alla fall. I köket har vi en sån. Okej, ni är redo? För jag vet inte vad jag är det. Alltså jag är livrädd, vänta. Hoppas inte jag gör någonting som kan förstöras. Jo, kolla! Men nej, vänta. Oj, vänta, hur får jag stanna? Jag vet, alltså. Jag tror att jag använder den fel, vänta. Eller är det stopp här då liksom? För här ser ni att det kommer ut. Jo, nej. Men det var inte så satisfying. Alltså jag trodde ju skummet skulle vara helt mörkbrunt. För det var det ju på videorna. Men man ser att det är lite snusk där. Nu kör vi då den här. Och som jag förstår det. Jag ska bara hälla i den i toaletten eller? Okej. Det blir easy peasy. Så ska det här bli ett skum. Och sen ska vi spola om 10 minuter. Let it do its magic. Nu har det typ gått 10 minuter så nu ska vi se.
Åh, kolla, det är alldeles rosa i toaletten. Vill du spola åt mig det? Jag hoppas inte. Ja, men det blev ju fint. Alltså, jag trodde verkligen att allt det här med skulle vara mycket mer satisfying än vad det var. Alltså, jag är så taggad. Jag hade verkligen velat göra All American och bara pynta hela huset. Men här är en början. Här hörni har vi i alla fall slutresultatet för grindarna. Och så är det lite sådär och så går man in här. Jag har en del spindelnät kvar så jag vet liksom inte riktigt vad jag ska dekorera. Men jag ska köra mer här så man verkligen ser att vi älskar Halloween. Eller om jag ska gå upp dit. Jag tänkte ta lite här på räcket. Jag tänker ta på handtaget. Sen, inte riktigt. Och så körde vi lite så här. Jag lovade er att ge en liten update på vad vi gör med huset nu och tomten och allting. Tomten är ju inte jättekul att visa upp nu för det är ju liksom tråkigt väder och det börjar blommorna har liksom slutat blomma allting. Men så här ser vår trädgård nu ut. Och det är liksom inte klart men där har vi liksom en... Och sen har vi ju byggt upp här uppe men det här har ni liksom sett. Vi är inte riktigt klara med det här än heller. Men det ska liksom... Det ska till... Vad är det som ligger där? Något klädesplagg. Den var fyllt. Ja men så ser det ut. Och sen är vi igång med takkuporna. Så en takkupa där och en på andra sidan. Och där blir alltså badrum och tältrum. För att få plats. Men så peppad. Väldigt, väldigt peppad. Så nu ska jag gå in. Tintin ska på gymnastik. Och jag ska se om jag ska ta Ted och panta, handla och köpa pumper. Eller om det är jag som tar till gymnastiken. Nobody knows. Jag måste få tag på min pojkvän. Och en liten surprise och pimpade även vår golfbil. Det känns väl jättekul att åka omkring så här. Jag behöver nog mer dekor till den här känner jag nu. Och till den här lyktan hade också varit till med dekor så det ska vi skaffa oss. Men kul. Tyvärr så missade ju Buster då att Tintin skulle ha gymnastik. Eller han glömde bort tiden. Så det blev ingen gymnastik. Nu ska vi gå och laga middag. Vad vill du ha till middag? Chips. Du kan väl inte äta chips till middag? Ska du ha chips? Va? Ska du ha chips? Du kan väl inte äta chips till middag? En sista eller? Ja. Chips? Nej. Jag älskar när jag gör så. En sista? Ja. En sista? Kolla här, vad är det här för gullingar? Där. Vem är du? Ja, så det blir i alla fall ingen gymnastik idag, vilket var lite oturligt. Eller jag hatar ju liksom, det här var också näst sista gången. Men jag fattade att Gustav trodde han ställde klockan på var 30 minuter. Men han ställde på 1 timme och 30 minuter och det är lätt hänt. Så att han ringde typ så här kvart över och bara, när var gymnastiken igen? Jag var alltså om 5 minuter. Men vi bor så nära så jag tänkte liksom verkligen bara att han var lite sen. Men nu har han kommit hem, han duschar snabbt och så ska jag eller han åka iväg och handla. Jag behöver liksom duscha mitt hår, kanske ha lite brunt av sol. Och sen behöver vi också podda. Så att det är verkligen liksom en fixar söndag. Men jag ska också iväg 4 dagar med min bästa vän. Och bara ha det trevligt hoppas jag. Gud jag är så trött. Jag har i alla fall duschat, Eatless Curls. Jag har beställt till middag, vi har poddat, vi har kollat på Paradise Hotel. Nu ska jag gå och lägga mig för att hur mycket klockan? Den är bara halva. 22.30, ja, men jag ska upp 23.30, 00.30, 01.30. Men så här trött brukar det inte vara 22.30. Jo. Nej. Jo. Du somnade ju innan 10. Fan vad skönt det var. Jag somnade så här nyss.
Kolla hennes Paradise Hotel. Jag vill bara poängtera att du får bara ställa in dig på det här. Ja, I din kropp är klockan 23:30. 22:30. Ja. Men Jag har ingen kropps... Jag består på att bråka om att jag tycker inte att man känner skillnad när vi går... Alltså, vad är det? Vintertid. byter mellan sommar och vintertid. Sen tycker jag det är jävligt onödigt att vi byter från Det sommartid tycker jag också. till vintertid. Det är, alltså, jag vet vem har ens kommit på det? För att jag kan liksom Det inte var se någon fördel. Det var någonting under första världskriget som man gjorde det. Jag kan inte se någon fördel. Men du måste också komma ihåg att förr i tiden så liksom gick man ju upp med solen. Du vill ju ha den här morgontiden. Ja. Det var ju det som var grejen. Idag vill vi ju typ ha mer kvällssol. Ja, en morgonsol. Men nej, och nu lämnar jag dig i några dagar själv. Ja, men det går ingen upp, men det är ju inte... Det är inte unikt, håller jag på att säga. Nej. Vi karvar inga pumper. Så innan min mobil eller kamera dör så vill jag bara säga att vi ska karva pumper. Jag är så taggad på Halloween. Vi hörs och ses nästa vecka.